De känner du? Ja. Du får tänka upp. Ja. Du kommer med i söden ut. Jag kan inte nära mig för där kommer jag med mig. Ja, är du rädd för det? Nej, men det blir slakt i röden då. Nej, för jag tänkte på nedsätt. Jag tänkte på datorn sen. Ja, men.